Ungarna till savannbabianen lever med sina familjer i stora flockar. Ibland kan flocken bestå av upp till 200 djur. Babianer är intelligenta och nyfikna djur. De äter nästan vad som helst, däribland blad, gräs och rötter. En unge stannar bara hos sin mamma några månader. Under den första tiden bär mamman ungen i armarna, och när den är lite äldre får den rida på hennes rygg.